Hej alla tittare! Välkomna till den här lilla pressisen per video. Jag heter Ida Kronholm, jag är regissör och jag regisserar Katrina för Kulturföreningen Katrina. Och vi har roliga nyheter att dela med oss av. Vi har ju redan presenterat Erika Back som kommer att sjunga rollen som Katrina nästa sommar. Och nu har jag glädjen att berätta att det är Leonarde Brännström som kommer att sjunga Johan. Hej, Leonarde! Hej! Äntligen! Nu är ni Äntligen! ute! Du sitter i Portugal. Jajamensan. Har ni det varmt och underbart? Jo, det är nog varmare här i alla fall. Och du, Leonarde, är ju välkänd för den åländska publiken som sångare och artist. Men jag undrar om alla vet att du var med i Katrina också på 90-talet? Det var ju ett tag sedan, så det är kanske inte så många som vet om det, men det stämmer bra. Jag var med i ensemblen där i kören, och det var bland de första grejerna jag gjorde på scen från det att jag började sjunga. Och ja, jag var 16-17 år någonting där. Och det var också då jag började sjunga som på fritiden, som en hobby. Med kör och ta sånglektioner på Musikinstitutet. Så att allting var nytt för mig. Och det här var ju ett stort projekt. Så jag fick mycket inspiration av det. Och nu med mitt i ditt sångarliv, artistliv, nu så ska du spela Johan. Ja. Katrinas man. Yes. Som sjömannen som lockar med sig bonddottern till Åland. Jajamensan. På gott och ont. Precis. Ja. Det var en överraskning när jag fick reda på det. Det var som cirkeln slutes, börjar i ensemblen. Och där man önskar man får en dag få spela någon av de där rollerna. Och sen många år senare faktiskt så får man möjligheten. Och det är jag oerhört tacksam för. Hur ser du på Johan? Johan, ja. Det är lätt tycker jag i första ögonkast att bara döma honom känner jag innan man liksom har tänkt till lite. För han lurar ju faktiskt Katrina med sitt hur han målar upp livet på Åland. Och det visar sig att det inte alls är så. Så att man kan ju se honom som en lögnhals och sådär. Men jag tycker det är inte så enkelt. Eftersom att Johan, han är en drömmare. Så man kan se det på det sättet också som att han lurar sig själv på ett sätt. I ett önsketänkande och förskönande av ett liv som kanske inte är så trevligt. Och där, för att göra livet lite mer uthärdligt. Och att han lever sig så mycket in i den här fantasin och ambitionerna och önskan. Att sen när han väl möter Katrina, tänker jag, så fortsätter han i samma spår utan att egentligen reflektera över av konsekvenserna och ansvaret som det sen för med sig av det han säger och konsekvenserna av det. Så att ja, då istället för att tänka att han då skulle med illvilja hitta på saker för att lura med sig Katrina, så är det, kan man ju se det lite mer som att ja, stackaren. Och han blir ju faktiskt också vad heter det, hånad i byn hemma. Och men ja,
Så att jag antar att han är van vid att bli hånad och alla känner honom som en som pratar stort som en lite verkstad. Och så att han har väl sin parallella värld som han flyr in i, antar jag. Så att det, men det är ingen, det är ingen enkel karaktär, tycker jag. Utan det finns djup i honom också. Och nyanser. Så att det ska bli jätteintressant att få ge sig in i den rollen. Ljuvligt att höra dina tankar om den här rollfiguren som ju också blir så jätteviktig för Katrina, särskilt med tiden. Deras förhållande blir ju till en av de stora hållpunkterna, tryggheterna i Katrinas liv. Deras gemenskap, som hon beskriver det. Vi har du och jag, vi har fattigdomen tillsammans, vi har arbetet, vi har barnen. Ingen annan kan förstå det som vi har. Nej. Så det är verkligen, det var jätteviktigt för mig att kunna se, att få ihop det här paret till vår föreställning. För att kunna visa på just den här komplexiteten i det hela. Är det en lurendrejare och ett offer för de lögnerna? Ja, lite, det är ju det. Det är också en pappa och en mamma, en man och en hustru, två arbetarkamrater som de kallar varandra. Ja. Min arbetskamrat. Ja. Så nu är det bara några, lite på ett halvår kvar tills du får dra iväg med Hall Rate och de andra Jajamän. Hittarna. Ja. Är det någon del av musiken som ringer hos dig som du längtar efter att få höra eller göra? Eftersom jag sjöng i kören förut när jag var liten, så har jag vissa låtar där från kören också som jag inte sjunger i som Johan, som jag ser fram emot att få höra kören sjunga igen. Psalm över sjöman. Jag har det melankoliska i mig. Och det är både från den åländska finska sidan, men också från min portugisiska sida. Min pappa är ju portugis. Och de har också melankolin i sin folkmusik. Så att det är helt uppenbart att jag ska tycka om de melankoliska låtarna. Och där har faktiskt Johan inte så mycket. Hans låtar är mer lite upp och glada. Vilket är härligt. Och jag minns också den här tangon som Mikael sjöng, som jag tyckte väldigt mycket om. Så nej, men det finns så mycket bra låtar i den där, och när Katrina sjunger om äppelträdet också. Den symboliken om hur äppelträdet känner av, har sin koppling till barnen och får budskap genom vinden som fångas upp i löven. Det hela symboliska och det romantiska i det där. Ja, nej, det finns mycket att se fram emot. Verkligen. Jag hoppas att ni blir många som kommer och upplever det här tillsammans med oss. Vi har ju premiär 17 juli nästa år, 2024. Och biljettförsäljningen kommer igång nu redan i vinter. Så årets julklapp, det kan tänkas att det är en biljett till Katrina 2024. Vem vet? Tack så jättemycket för pratstunden, Leonard. Tack själv, och gå och köp biljetterna nu. Visst. Hej. Hej.